Det har nog gått mer än 10 år sedan jag tog många av dessa bilder. 10 år är en rätt kort tid historiskt. Och 10 år går fort för en vuxen människa. Men för ett barn är 10 år en evighet. Nu ska ni få följa med mig på strövtåg i Uddevalla. Denna gång är det vinter i Uddevalla. Och dessa bilder är tagna strax före jul 2009. Och vi ska bege oss till regementsområdet. Här låg Bohusläns regemente, infanteriregemente 17, I17, mellan 1913 och 1992. Regementet, det grundades redan 1661. Och vänder man det årtalet upp och ner så får man 1991. Som ju var det sista hela året då regementet fanns. Det är nästan kusligt när man tänker på sådana samband. Ja, regementet, det har ju legat på andra platser före det kom till Uddevalla. Den längsta tiden egentligen låg det på Backamo, mellan 1724 till 1913. Och Backamo, det ligger ju strax utanför Ljungskile, Backamo hed. Men så skulle regementet flyttas till Uddevalla. Och man fick göra stora förberedelsearbeten här. Kampen stod mellan Uddevalla och Göteborg och Uddevalla vann. Men man fick spränga bort över 15 000 kubikmeter sten innan man kunde jämna ut Kvarnberget där kasernerna skulle byggas. Det var mycket snö år 2009 som vi kan se på bilderna här. Och på den tiden hade Försvarets motorklubb FMK ännu verksamhet här. Här i vårdlokalerna som ligger intill det gamla bageriets lokaler. En gång känt för sina kanonbullar. Och mitt emot här fanns ännu våren 2009 taket och även jordtankarna kvar från den gamla bensinstationen som en gång låg här. Vi ska nu passera upp för backen. Och på regementstiden så hade vi fått gå genom en vakt. Men denna lyser helt med sin frånvaro julen 2009. Mitt fram här ser vi lite av resten av den gamla körrampen som byggdes i anslutning till den nya matsalen med mässar som vi kan skymta något till vänster. Rampen här skulle leda trafiken direkt upp till kaserngården förbi här. Ja, den här rampen blev nog aldrig riktigt som det var tänkt. Och på äldre foton ger det nästan intryck av en sån här ramp som finns på parkeringshus som barn leker med. Nej, låt oss med välputsade skor, välrakad haka och med alla knappar knäppta passera genom den forna vakten. Upp till höger ser vi soldathemmet Libanon och bakom detta Libanonförrådet. Libanonförrådet, som ett minne av en gången tid, ännu har kvar sin skylt som visar vad förrådet en gång innehöll. Förläggningsmateriel, förplägnadsmateriel och skidmateriel. Ja, förplägnadsmateriel. Kanske var det kronans choklad, blåbärssoppa och en och annan guldburk, vem vet. Men riktigt förkortat på det klassiskt militära sättet utan vokaler är det väl ändå inte riktigt fullt ut här. Tänk att på regementstiden så fanns det faktiskt en gång i tiden 2 soldathem. Det ena är det här som heter Libanon och det hade en koppling till frikyrkorörelsen. Så fanns det ett annat också som var kopplat till Svenska kyrkan som låg på andra sidan regementsområdet. Det sistnämnda lär ha kallats för Vitryssland förresten, beroende på dess vita färg. Det sägs i alla fall så. Vitryssland blev dock utdömt och när ingen ville bekosta renoveringen av detta så blev det grävskoporna som tog det 1979. Ja, förresten Libanonförrådet också blivit grävskopornas rov efter att dessa bilder togs. Ja, förresten även den stora skorstenen till den gamla panncentralen här. Den har också blivit grävskopornas rov. Denna skorsten präglade ju ändå områdets silhuett ganska mycket, trots allt. Här i det lilla huset intill var det en gång i tiden stall för ridhästar, men det har även varit bastu här också.
Gymnastiksalen, den står ju ännu här intill. Och det bedrivs ju fortfarande gymnastik i denna. Men de repövningar som kan ske där idag är nog begränsade till hopprep. Och inte till att bygga upp staber för repetitionsövningar med inkallade repgubbar. Som då och då förekom i lokalen vid sidan av gymnastiken. Den gamla matsalen här, ja. Jag tror den ersattes omkring 1970 av den nya. Och då fick man ju riva den gamla underofficersmässen. Den nya matsalen, en skapelse som kanske liknar ett rymdskepp trots allt. Och den står ändå rätt intakt ändå, även om det har förändrats en hel del både invändigt och utvändigt. Då senare års skolverksamhet har letat sig in i byggnaden. Här mitt i snön står julgranen redo. Då var den ännu försedd med vanliga glödlampor och inga LED-lampor. Det har kommit flera utbildningsverksamheter och även olika företag till området. Och det har även blivit bostäder här. Ändå är kaserngården så rätt lik ändå i stilen. Någon sorts blandning av jugend och nationalromantik. Med sina 3 tunga kaserner, tornet, svärdet och lejonet och sitt kanslihus. Det är klart, panscentralens skorsten skymmer inte längre utsikten från vindsvåningen i svärdet. Kasernen där Uddevalla vuxenutbildning sedan ett antal år håller till. Däremot skymmer de senare uppförda husen på Östberget idag delar av den utsikt som då gick att få från kasernens svärdets vindsvåning. Kommandoropen har sedan länge tystnat på kaserngården och i kasernerna. Regementets musikkår, bland annat med regementsmarschen, har också tystnat. Och dess musikpaviljong är även den borta sedan en brand på 1990-talet. Men en grund med en trappa minner om var den en gång stod. Liksom flaggstången på kanslihusets tak minner om flaggningen som skedde till fanfar. Och den gamla matsalens klocktorn med urtavlor åt flera håll minner om hur helig tiden alltid då var på denna kaserngård. Klockan den står idag still, men inte tiden. Ett regemente sover sin sömn sedan den 30 juni 1992. Men den som går ensam över kaserngården en mörk vinterkväll och öppnar sina sinnen kan nästan höra ljudet av en uppställning med visitation inne i en kasern. Höra en och annan terrängbil 11 köra över kaserngården. Och kanske känna doften av svettiga fyskläder, skokräm och vapenfett som det ju alltid luktar från alla militära kaserner. Höger, vänster, om, marsch! Mot nya strövtåg i Uddevalla!